Nej, alltså jag är ledsen. Jag är färdig med det här stället. Jag kan inte vara här längre. Jag måste flytta hemifrån. Jag måste flytta. Skapa mig ett nytt hem. Börja om från början. Jag får bygga ett hus helt enkelt. Ett nytt. Ja, den här kanske inte är så dum att börja med. Det här är min idé. Lägger jag dem på varandra så här. Så nu tänker jag att vi ska spara väggarna och golvet. Och så ska jag ta bort det här som är i mitten. Som våningen här och de här skiljeväggarna. Så att det blir ett stort utrymme. Och då tar jag en sån här mattskärare. Och ska man använda en sån så måste man absolut ha en vuxen med sig. Som hjälper den. Annars kan man ta en sax. Men det är lite bökigt här, så det är ganska bra att vara åtminstone två ändå. Det är roligt när man måste tänka lite så att det blir rätt. Det är roligt med såna här stora pyssel. Även fast det är lite bökigt. Men det är skönt att inte hålla på småpyssla hela tiden. Så. Nu är husgrunden klar. Nu har jag tagit bort allt det här som var emellan så att det blir öppet. Och sen så har jag öppnat upp taket och satt ihop med tejp. Så att det blir en sån här. Så att det blir ett fint snedtak. Så nu ska jag bara tejpa fast dem. Skynda mig innan det brakar. Ha. Sådär. Det blir jättemysigt. Det krävs ju att man tänker till lite när man gör det här pysslet. Det är lite bökigt. Om ni vill veta exakt hur jag har gjort det här så kan ni gå in på barnkanalen.se. För där finns alla detaljer. Nu ska jag göra en mask. Och det här pysslet är jättelätt och jättefint. Nu ska jag klippa här. Klipp, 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 klipp. Måste jag ju göra hål här så jag ser någonting. Ta en sax.
Om du tar en vass sax som jag gjorde nu, då kan du ta en vuxen till hjälp. Så, liksom. Ska jag prova? Hur ser det ut? Hallå! Det känns ju väldigt bra, måste jag säga. Ja, jag känner mig liksom snygg till och med. Ja, det var ju tur att jag hittade det här. Med äggpaketet. Och ett ägg har vi ju kvar. Man vet aldrig när man blir hungrig eller... Ja, vad man kan göra med ett ägg. Ganska mycket man kan göra med ett ägg. Man kan ju tro att ägg är mat och att skalet är skräp. Men det behöver inte alltid vara så. För det här skalet, det kommer att bli en budbärare för ett hemligt meddelande. Det är det jag ska göra nu. Då har jag ett helt vanligt ägg. Så tar jag en nål här. Och så sticker jag hål här. Så. Och så gör jag på andra sidan också. Nu ska jag försöka blåsa ut det här ägget. Klart! Det här kan man ju göra en god liten omelett av om man vill. Sen, nu måste det här torka. Alltså på insidan alltså. Sätter det här. Ska jag skriva ett hemligt meddelande? Inte tjuvkika. Så. Ska jag rulla ihop det här. Då kan man ta en nål till hjälp när det är sånt här liten lapp. Kan man försöka... Ja. Alltså nu är det ju så här urpilligt igen. Kan man liksom ta den här till hjälp och försöka snurra den runt den här nålen. Sådär.
Och så får man försöka dra ut nålen. Titta. Nu har nog ägget torkat, tror jag. Trycker jag in mitt hemliga meddelande. Magiskt, va? Nu ska jag gå och måla mitt hus. Pip, pip, pip. Det är inte så noga med takpannor. Det viktigaste är ju att taket inte läcker in. Så. Jaha. Då var det klart. Snart kommer jag få flytta in i mitt nya hem. Men jag måste ju flyttstäda lite innan. Man måste göra det när man ska flytta. Det kan ju bli något. Så. Här är bra. Blub, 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 blub. Men så underbart. Nu har jag både flyttstädat och flyttpysslat. Nu återstår bara själva flytten egentligen. Så det här huset blev faktiskt precis som jag hade tänkt att det skulle bli. Jag känner att jag kommer trivas här. Flytten, ja. Nu är det ju så städat och ordnat och... Alltså... Jag funderar lite så här... Att man kanske kan flytta hem... Fast hem... Så förstår ni, jag menar att man flyttar hemifrån in i hemmet. Ja... En liten lätt lunch så här efter att man har jobbat. Det är inte dumt det. Ska vi se. Va? Inget ägg. Men. Ett meddelande. Det måste ju vara till mig. Gud, så spännande. Vem har lyckats göra ett sånt här litet fint meddelande? Borta bra, men hemma bäst. Ja, men det här, det var ju toppen för mig. Åh, vad skönt. Borta bra, men hemma bäst. Hej då.